Välkomna hit allihopa. Jag heter Erik, om ni inte har kommit ihåg det. Och håller lite administrationen utav det här. Har ni alla fått ett program utav mig när ni prickar av er? På det programmet så står alla tider, alla telefonnummer som ni kan tänkas behöva förutom mamma och pappas. Nummer står där, om det skulle vara som så att ni kommer bort och går vilse eller något annat. Och nu är då tanken att nu kör vi igång här med 00:orna, ett fotbollspass. Och 98-99 kör fys och kost med Magnus Hellman Driesen från Älvsborg. 00:orna börjar fotboll ute. 98-99 börjar fys och kost här inne. Vi börjar med Rebecka, kör igång en liten uppvärmning, en liten enkel uppvärmning så att vi kommer igång, får igång kropparna och ben och armar och sånt här nu innan vi sticker ut eller kör igång med fyspasset. Fysiska moment. Och då kommer jag försöka förklara varför det är viktigt. Varför är det viktigt att vara fysiskt stark för att kunna spela fotboll med kille och tjej. Så det kommer jag också prata lite om. Men vi kommer att säga 20 minuter här inne ungefär. Och sen går vi ut och så kommer vi vara aktiva. Lite snabbt om mig bara. Jag jobbar som fystränare för IF Elfsborg på heltid numera. Jag har jobbat som blåsbasket innan och lite mindre döda idrottare. Jag har en dubbelexamen, så att jag har en examen i något som heter kostvetenskap och en examen i något som heter idrottsmedicin. När det kommer till kost och idrott, så det som jag tycker är viktigt att förstå, det är att när man kommer in i en fas med en högre träningsbelastning, alltså fler och hårdare träningspass, så kommer det leda till att vi får kortare återhämtning mellan varje pass. Det är ganska självklart. Fler pass, kortare återhämtning mellan varje. Och ett extra tungt pass, nu kommer vi inte köra supertungt idag, men ett liksom någorlunda tungt pass eller en sån här helg där det är ganska täta pass hela tiden, där det är både fysiskt och mentalt jobbigt, så kommer det kräva mycket mer av oss. Det kommer kräva mycket mer av återhämtning. Och vad vi äter, det kommer ju ha en direkt betydelse på prestationen, och det tycker jag är ganska enkelt att förstå. Jag tror att alla här förstår att äter jag en dålig frukost så kommer jag ha svårare att prestera på förmiddagen. Äter jag en jättekass lunch eller ingen lunch alls så kommer det vara svårt att prestera på eftermiddagen. Det tror jag att alla förstår. Så långt är vi liksom med. Men det man kanske inte tänker på är att det jag äter innan kommer också påverka den direkta återhämtningen efter. Och om eller vad jag äter direkt efter kommer påverka återhämtningen direkt efter passet. Och det kommer också påverka nästkommande prestation. Till och med så kan det vara så att vi har två stycken här som tränar exakt samma pass här idag. Och så säger vi att du slarvar och du slarvar inte. Då får ni ut olika mycket. Fast ni har bedrivit exakt samma träning så kommer ni få ut olika mycket av passet. Vi vet att det sättet vi spelar fotboll, alltså vi springer inte rakt fram bara, utan det är väldigt många olika som är framåt, bakåt, sidan och så vidare. Så vet vi att energiförbrukningen går upp. Det är upp till 700 vändningar under en allsvensk dammatch. 700 vändningar. Och vi pratar 30-40 hopp. Vi
Och då är det så här att om en person inte gör det jag säger under uppvärmningen eller gör det sist, så gör man 3 burpees. Om jag skriker någonting, till exempel 4, då går man ihop i en klunga, 4 stycken. Så kanske det blir så att någon blir över och då får de göra 3 burpees. 5. Jättebra. 2. Och 3. Jättebra. Eller jättebra. Det var ingen som kommer vinna priser på reaktionsförmåga där. Det kan jag säga. Nu flyttar jag. Ja, kom igen! Där ja! Det är farligt att svätta. Om vi ligger på med ett ben. Och så ska du ungefär sparka hälen mot rumpan. Ja. Åh oh, nej, förlåt. Ja, förlåt. Ja. Kött här. Ja. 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 Även här, fantastiskt bra. Det är alltså en max sprint, tjejer. Ni tar i allt vad ni kan här nu. Bra, mycket bra. Det är ingen som är nötallergiker här nu. Jag vet inte. Jag ska vänta nu för det. Ja, men den är nog till mig. Vi kommer börja med en minut helt vanlig planka. Sen kommer det vara att vi lyfter en hand i 15 sekunder, andra handen, ena benet, andra benet, ingen vila. Diagonal, diagonal och sen planka igen. Jag räknar inte med att alla kommer klara det här. Jag skulle bli väldigt imponerad och förvånad om alla skulle klara det här. För det är liksom ett rätt tufft test. Det behöver inte vara högt, det ska bara lyftas. Och byt ben. Om ni känner att ni inte klarar det, gå ner och vila några sekunder och så går ni upp i en vanlig planka. Ni som känner att ni fixar det här, ni fortsätter. Nästa steg är diagonal, vilket betyder att ena benet och motsatt arm lyfts upp. Yes, varsågod, diagonal 1. Byter diagonal. Kom igen, ni som har slutat upp i en vanlig planka, det är ingen jävla hälsoresa här. Nu ska vi jobba. Och vila. Mycket bra jobbat allihopa. Jag heter vindrutetorkaren. Och så det kommer vi jobba i 20 sekunders intervaller, okej? Okay? Det kommer alla fixa. 3, 2, 1, varsågoda. Försök att inte nypa i gräset som jag ser att många gör. Det är minimal hjälp ni får där ändå. Använd hellre bålen. Kom igen nu! Ja! Yoghurt, nötter. Det är ingen som är nötallergiker. Jag men det är bara att jag inte kan äta själv. Ja, ni kan äta på sig. Ja, försök att jobba så hårt som kan i 3 minuter efter våran förmåga just här och nu idag. Okej? Okay? Så ingen ger upp bara efter en minut, så skiter vi i det. Det finns inte. Alla kör 3 minuter så mycket vi kan. Okej? Okay? Ni får inte ta illa upp om jag pekar på er och säger att ni vill att du vilar lite. För då är det enbart för att jag ser att ni har för stor kurva i ryggen och då bedömer jag att nej, ni kan inte hålla upp er kropp snyggt just nu. Så då kommer jag liksom säga till er. 3, 2, 1, upp i plankan. Har ni chansen att visa? Det är ingen skillnad i styrka på tjejer och killar.
Och det är absolut ingen skillnad i psyke. Det är hälften fysik och hälften fanben. Ni är grymma, kom igen nu, nu fixar vi det här. Diagonal om 3, 2, 1, diagonal 1. Motsatt. Nu får ni vila. Låt oss för du bor. Se till att ni har gått om plats, vi är inte klar. Tjejer, vi är absolut inte klar. Skärp nu. 3, 2, 1, kom igen nu. Det är det sista ni gör. Raka ben. Nu kör vi. Ja, kom igen. Någon till. Någon till. Någon liten till bara, kom igen. Och vila. Mycket bra jobbat. Ta väl lite vatten. Bland annat. Peter, alldeles strax ska du ha en genomgång av någonting här inne för Flickakademins tjejer. Vad är det du ska göra? Vi ska ha ett mentalt teoripass. Och det är ju alltid svåra saker. Men vi kommer att göra en praktisk individuell utvecklingsplan med dem. Där de själva får vara delaktiga i sin utveckling, vad de vill jobba med. Och då kommer vi jobba med i 3 stycken områden. Dels tekniskt och lite fysiologiskt och även det mentala området. Då, där de själva får vara lite delaktiga i att fundera på det. Och då hoppas vi att de ska vara lite motiverade för att jobba med under vintern. Då. Och det utmynnar i att de får en utvärderingsblankett i princip som de ska fylla i. Och sedan i kväll och imorgon ha genomgångar med sina respektive ledare. Ja, vi vill gärna göra det konkret för dem. Då är det bra att skriva ner och göra det väldigt, väldigt, väldigt tydligt vad för någonting de ska ändra på. Det kan vara en jättepytteliten grej som till exempel att jag vill jobba med min första touch i det tekniska. Eller jag vill jobba med min styrka i bålen i det fysiologiska. Då. Och så är det sen hemma och börja jobba med det här då. Och låta dem göra det i en längre tid, typ en 2-3 månader, så de ser utvecklingen på det. Och inte minst den mentala biten. Vilka är mina mål? Varför håller jag på med det här? Och vad vill jag med mitt idrottande? Ja, och det är ju just att bara tänka igenom det här är ju en mental process. Att verkligen sätta sig ner och fundera på om jag nu får välja något utvecklingsområde, vad skulle det kunna vara? Och hur kan jag då jobba på det framåt? Så det är absolut inom det mentala området vi gör den här föreläsningen. Och att just tänka igenom sin utveckling, det är en abstrakt mental process och det behöver de lite hjälp med. Och lite uppföljning som du säger med coachingsamtal här under kvällen. Och även i fortsättningen så är det tänkt att det här ska återkomma på olika sätt. Ja, det är ett utmärkt verktyg för Flickakademin att ta upp här nästa gång de träffas och att se hur har detta gått. Och då kan de följa det här. För de träffas ju då ett antal gånger om året och det är jättebra att följa upp det. Och sen då givetvis också ha en dialog med klubbtränarna så att tjejerna kan träna på detta när de kommer hem i sina vanliga klubbar också.
Då tror jag det går att få ihop det här väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag läste om det här i tidningen. Den här satsen tyckte jag det var en vinst för Sjuhäradsbygdens idrott och inte minst för tjejidrotten. Det var en kanonidé att salla ihop bygdens unga intresserade fotbollstjejer. Tjackes favoritövning, graviditetsövningen. Yes. Ja, Sara, det var jättekul att se dig. Vad har du tänkt att prata om? Ja, det får vi se. Jag tänkte svara på lite frågor som jag har fått precis. Är det hemligt alltså, tills vidare? Ja, det är väldigt hemligt. Ja. Detta är Sara. Jag vet inte, någon av er säkert vem Sara Lindén är. Det är i Göteborg. Född och uppvuxen i Dagfors. Är du med? Jag vet Sara komma hit för att vi ska kunna ställa lite frågor. Och huvudpoängen egentligen med att hon är här är väl att jag hoppas att vi på ett bra sätt ska kunna tala om vad det innebär. Vad man behöver göra för att kunna spela fotboll på damallsvensk nivå. Och därför tänkte jag börja fråga Sara lite grann så här. Från den tiden när du var 12-13 år och uppåt där. Hur mycket tid la du ner på fotbollen och vad gjorde du? Det såg lite annorlunda ut i den tiden om man säger så, men ändå. Ja, den tiden spelade jag i Dagfors. Spelade i F-fotboll på den tiden. Och sen spelade jag även mycket tennis och jag gjorde mycket annat. För att få lite variation på träning och sådär. När du bestämde dig för att satsa på fotbollen, hur tänkte du då? Liksom, vilka mål satte du? Jag vet inte om jag hade några så tydliga mål, utan jag ville bara utveckla så mycket som möjligt och se hur bra fotbollsspelare jag kunde bli. Och det är klart att jag drömde om att någon gång få spela i ett landslag. Och det fick jag till slut då. Men jag har gjort några A-landskamp i Sverige och det var kul. Mm. Vad tror du var det som gjorde att du lyckades då? Att du blev så bra så att du dels spelade i Allsvenskan och faktiskt också i landslaget? Dels så tror jag att det handlar om att ha kul. Jag har hela tiden tyckt att det har varit väldigt roligt att spela fotboll. Och så länge man har kul så utvecklas man också. Och sen är det såklart att man kan leva på talang fram till en viss ålder. Sen måste man också lägga ner det jobbet som krävs. Alltså det är att träna, vara på varje träning. Och även det här med att äta rätt, vila är viktigt. Alltså få alla bitar. Så det är mycket som ska till. Och det gäller också att vara, när man väl är på träningen, att man är fokuserad och att man lyssna på tränarna och försöka ta till sig det som man kan lära sig. Vad är du bra på? Ja, min styrka ligger väl i min speluppfattning.
kanske vi gör lite mål. Du har ju blivit några genom åren. Ja. Nej, men framförallt spelfattningen är ju min styrka och kunna även både göra mål själv då och sen servera mina medspelare med bra passande. En sån här flickakademi, vad tror du om det? Det är väldigt bra och det är verkligen en bra grund för er att få vara med om det här. Jag känner själv att jag skulle väldigt gärna vara ung idag och få vara med om den här möjligheten. Så det är kul att det är så många som är här och att det är många som har hakat på där. För det är som sagt en unik möjlighet att få spela med de bästa och få bra hjälp och stöd. Det är ju klart att det är ett stort steg att gå från division 1 då, till damallsvenskan. Så det blev ett annat tempo och tuffare träningar och allting var tuffare. Men jag tycker ändå att det gick bra och så här i efterhand så kan jag ju undra varför jag inte gjorde det tidigare. När jag var lite yngre. Hur gammal är du nu? Jag är 32. Vilket är det bästa fotbollsminnet? 2009 så var jag med i EM-truppen i Finland. Så det var stort att få vara med om ett mästerskap. Nu fick jag inte spela så mycket men ändå själva grejen att vara med där och få se hur det går till. Det var riktigt kul. Sen med klubblaget så har vi spelat... Vi har vunnit Svenska Cupen 2 gånger och spelat Champions League då. Har varit i Danmark och Kroatien bland annat och med lag från andra länder, så det är också ett riktigt bra minne. Har du spelat med äldre hela tiden när du spelar i Danmark? Eller spelar du i din åldersgrupp upp till 15-16? Ja, det var väl lite blandat i och för sig. I början där så var det ju lite äldre också, kanske 2-3 år äldre. Sen har jag spelat också med killar. Tränade med Älvsborgs killar som var några år yngre än mig då när jag var runt 16-17 tror jag. Som också gjorde att det gick det ju lite snabbare än vad det gjorde hemma i klubblaget. Vad planerar du att göra när du inte kan spela fotboll längre själv? Ja, det var en bra fråga. Nej, jag jobbar ju också nu samtidigt som jag spelar fotboll. Så jag jobbar 2 dagar i veckan. Så på en bank som nu har blivit även försäkringsbolag. Så just nu så ska jag börja med försäkringar. Så vi får se om det är där jag fortsätter. Eller. Sen är det ju såklart skaffa familj och sådär framöver. Kanske blir tränare då, får se. Vem är den bästa tränaren du har haft? Det får jag ju säga Torbjörn Nilsson. Jag tror inte ni kanske vet vem det är, men ni är lite äldre herrar. Vi vet. Ni vet vem det är. Det var, han var väl dåtidens Zlatan kan jag tänka mig när han spelade lite. En väldigt bra fotbollsspelare. Som också väldigt bra tränare. Jag hade han i 7 år i Göteborg. Och han utvecklade mig väldigt mycket och var väldigt noga med just att man trivdes i och att gruppen mådde bra och då presterade vi tillsammans. Han kommer att dyka upp någon gång här i Flickakademin också. Ja. Då har ni något att se fram emot. Han har pekat ut en eller ett par saker som är det absolut viktigaste för att bli en bra, riktigt bra fotbollsspelare. Vad är det? Men som jag sa, framförallt ha kul, träna hårt och vara fokuserad på det du gör. Och ni som kommer ihåg vad Peter Östlund pratade om innan, så sa han ungefär exakt samma sak. Alltså ljög han inte. Det var sant. Om inte ni har några mer frågor så tackar vi Sara för att hon tog sig ut. Då är det så att nästa programpunkt är middag klockan 19. Och innan dess så är tanken att vi ska inkvartera oss nere på skolan. Kolla nu.
Ja, det är alla som är. Kan vi inte gå och köpa på KF? Nu vet man att vi gick in med den här konsulten. Alltså, Lilla, du kan ta andra sidan, vänta. Rola, sådär. Lilla. Nu har jag och det. Det är inte så. Va? Ja, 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 ja. Kom igen, då står jag här inne. Farlig. Ja, det är farlig. Det är bara.